Så. Här då. Start och mål där vi var precis. Och det är den här lilla vägen upp hit. Sen norrut. Genom skogen. En lång, lång, lång grusväg. Som går söderut. Sen kommer man tillbaka på den här vägen. Och här kan man då de första möta några av de sista hästarna. Ja. Nu måste vi vara tvungna att göra så. Hoppas det går bra. Ja, okej. Okay. I hope that that'll be okay. Yeah. If we meet the others, so our horses down here. Definitely. Last one's here, first one's coming down. So this is through a forest, and this is through a forest here. And they are coming back all the way, the same way, and going back to the starting. I could film the horses going here and coming here. Yeah, that's a good idea. Or here, you could film the horses coming in that way, or coming that way. Oh, that way, yeah. Can so it drive? Depends. Can you drive to this place? Yes. Well, you're actually not allowed, okay. But it's okay. Yeah. We say it's okay. No, it's okay. Well, the question is also, if they have only one camera, can they travel fast between the Yeah, that's beautiful. It's tremendous. Lars Kina med leden efter. Kan vi sätta honom på Island? Ja, de kommer direkt från Island. Men vi har den här hästen redan första gången på Island. Min häst. Så att, ja, jag red honom år 2000, 14 juli, och det var snöstorm. Aha. Så jag kunde kliva av hästen på hela dagen. Så fort vi... Men var det, är det någonting speciellt med Islandshästar? Ja. Vad är det som är speciellt? Hela hästen är väldigt speciell. Framförallt ja, både gångarter och lynne. Fantastiska hästar. Vad är det för skillnad på en svensk och en isländsk? Om man säger nordsvensk, som är väl det svenskaste som finns. Men jämförelse, det är ju gångarterna. De är ju ganska lika lynnet kanske, men gångarterna tycker jag. Och varför har du isländsk häst? Ja, för jag älskar att de är så... lätta att hantera, man kan liksom kommunicera med dem. Vilket språk pratar du med? Hästspråk, eki. Kan
be great. Yeah. Good luck. Thank you. Sem hafa verið hérna í barnaþáttum í sænska ríkisjónvarpinu. Já, já. Vera með fleira. Já, einmitt. Vera með fleira. Já, einmitt. Það eru tvör horsk sem voru á þekkti áttan krökkum í Svíþjóð sem eru akkurat neðnum mér. Já, en skemmtileg. Hvað gerir þú? Ég rek fyrirtæki sem heitir Flýgandi Pass með Bússi Helstum sem ég búin að hitta það ekki. Og svo ég með hestaferðar á Íslandi á sömrum, frá júní og fram í september. Eru verið að þekkja þig allar hérna? Hérna þekkja mig allar. Og ég sá að auglýsa og þetta var bara gert gegnum internet, mail og... En ef þið hefði auglýst þetta svolítið stórt, hefði komið fleiri? Sjálfsagt, en með að við hérna sem er búið að halda á Norðurlöndum þá var talað að þetta vera 15-20 manns, sko. En við 50 og við lokuðum við 50, við hefðum getað verið 100. Hvernig líst þér á? Vel. Já, þetta spenntur. Þetta fyrsta skiptir sem að haldi í Svíþjóð, er það ekki? Jó, en ég veit dæmi þess að í svipum keppni sko þá hafa íslensk krossar verið með. Já, í svona þolreiðis. Já, og mest megnis í norður Svíþjóð sko. En hvað svona sérstakt við þolreiðis keppni? Það sem sérstakt. Hérna kemur allt fólkið með sem er reyndar í félum og á sinn hest einhvers staðar út í skógi. Hringvallakeppnina sem er náttúrulega sem hrossin er mikið þekkt fyrir og eru auglýst hérna. Það eru bara svo fáir sem eru með þar. Okay. Og sú keppni er ekki nógu spennandi. Það er ekki nógu spennandi að horfa á hana. Það er rosalega gaman fyrir mig, skilur við. En annað fólk, það skilur ekki hvað erum að vera hringvallinu. Hvað er spennandi við þetta? Tíminn, hversu langa tíma, allt umstangi í kringum þetta, undirbúningurinn, allir eru með og það myndast svona spenna skilur. Síðan þegar fólki fer af stað, þá myndast svona hópar skilur, allir eru með. Svo veit ekki hvað sem gerir síðar skilur. Við sjáum til, þetta er fyrst skipt, það er erfitt að segja það. Má ég spyrja eitt að lokum að allt byrjar hérna, hvað sem heldur íslenski hestar sem svona vinsæli í Svíþjóð? Það er vegna þess að hesturinn er með þessa yndislegu gangtegund sem heitir tölt. Og þegar hesturinn töltar með mann á hreinu tölti, þá gerist eitthvað í líkamanum hjá fólki sem gerir það verkum að fólk fær eitthvað tilfinningu sem maður fær ekki hvað sem er og þessi tilfinning skapar vel í þeim og þetta er alltaf sem fólk gera leit eftir. Ég heiti sænska mann sem segir að konan hans hefði farið frá honum fyrir Íslending en það var hestur. Ég held að sé bara nokkuð algengt. Hvað er nokkuð algengt, getur sagt mér það? Það verða hjónaskilnað vegna þess. Út af því að hestur er svo vinsæll? Já. Ég veit mörg dæmið það líka, því miður. Þakka þér fyrir. Þannig að þú byrjaði með hesta strax og komst. Já, ég byrjaði með hesta, sko. Svo nota ég hesta mikið fólk til meðferð. Það fengið svo vímur með meðferð. Já, já. Og fólk í þunglindi. Já. Ég vinn mikið við það, en ég nota hossum það mikið við það, sko. Hvernig fyrst er það gangað að nota hesta? Það er nákvæmlega sem er tölti, skilur við. Kannabisjúklinga, þeir eru búin að missa allt tilfinningalífið. Ég veit ekki hvað er, alla hvað er kalt og heitt og hvað er gaman og hvað er leiðilegt. Svo þegar maður þarf á tvöld, þá gerist eitthvað. Þá stöðaður hestinn og sagði, hvað gerðist núna? Þetta fann ég bara út sjálfur, skilur við. Líkamstungumáli, það breytist eitthvað þegar allt í enn þegar hesturinn þarf að tölta. Ói, það gerist núna. En þú ert með bæði cannabis og áfengissjúklingar? Já, allt sem við köllum íslensku fíklar. Fíklar er ekkert annað en ákveðinu vanlíðan þegar fólki. En það er lagi að vera hestafíkil? Það er náttúrulega, já, það er heilbrigt. Þannig að við myndum segja að þetta var hestafíkla hér. Alltaf. Já, það er.
Det var intressant att höra. Jag har en fråga till dig. Ja, visst får du. Vad heter du? Annika. Vad ska du göra idag? Jag ska rida med Ströymur. Jag ser att du har klätt dig i rätta stilen. Har du varit på Island? Ja, jag har varit och varit med på Stora hästsamlingen för 2 år sedan. Ja, hur var det? Bästa jag någonsin har gjort. Varför det? Det är fantastiskt, ett fantastiskt land. Det är bara så vackert. Vad kom först, åka till Island eller rida Islands häst? Rida Islands häst. Varför Islands häst? Ja, jag har provat det mesta tror jag. Både travhästar och ridskola och allt. Men fastnade för det här med Islands häst. Jag tror att det handlar om att det är mer avslappnat. Den är mer avslappnad stil. Vad heter din häst? Ströymur. Ströymur. Från Karanesi. Heter den. Okay. Kan du berätta vad är det som är speciellt med Ströymur? Oh, har ni tid? Ja, vi har tid. Har ni tid? Det här är en gammal herre som är från Island från början. Han är född 83, så han är snart 24 år. Och allt är speciellt, bara att han står så här är väldigt speciellt idag. Det tog mig 2 år att lära känna honom. Innan vi överhuvudtaget kunde göra annat än att skritta in paddock. Han var en sån islandshäst som han satt upp på och sen var det full fart direkt hela tiden. Rädd för det mesta, misstänksam för det mesta. Jag har faktiskt fått den här hästen på grund av allt detta. Ja, det var ingen som ville ha honom. Jo, det var de som ville ha honom, men vi kom så bra överens så de tyckte att då får du honom. Hur är det? Man säger att man pratar mycket med hästarna på Island. Pratar du med Ströymur? Ja, det måste jag. Måste jag. Varför deltar du här idag? För att det är jättekul. Det kommer bli en kanonkul grej. Varför det? Ja, men alla hästar samtidigt, alla människor. Islands hästvärlden får ett ansikte lite grann. Jag har haft honom länge nere i Halland. Så att jag har inte varit med här i Stockholm någonting, men jag har varit med nere i Halland en hel del. Och en fråga till slut. Ska Ströymur och du vinna? Nej, det kommer vi inte att göra. Det varför tror jag inte? Vill han att det ska gå så fort som han vill så kommer vi att göra det. Men då är inte säkert att jag sitter kvar. Så att, han kastar på dig? Nej, aldrig. Men han springer fort. Okej, lycka till. Tack. På Island också när vi var där. Aha. Sár og hvort þessi bólnar og svo þess. Svo aðtöðu ég púlsinn. Og aðtöðu líka hvernig baki, hvort það sé ykkur eimsli í baki. Og hvort það sé ykkur særingi í manni. Svo fer ég svona lætið aðeins labba og aðtöðu hvort það sé ykkur helti. Og svo erum við bara klárir. Hvað gerir svo lótið? Þegar við komum tilbaka, þá tjekka ég púlsinn og aðtöka hvort að þeir hafi orðið eitthvað sárir á leiðinni og hvort þeir hafi með skeifu eða stíið sig eða og þá fá þeir mínustíg ef eitthvað svo leiðið sig í gangi. Það
Hvað er eiginlega að gerast hérna? Já, nú eru allir að mæta til leiks og ég bara alveg gáttaður hvað áhuginn mikill. Nú eru allir að koma með sín eigin hesta til að taka þátt í þessu. Og það komust að færri heldur vildu. Við vorum með núna 100 aðila sem langaði að taka þátt í keppninni. En 50 komust einungis að, svo þetta gífurlegur áhugi sem. En það sjáuði, þetta bara biðraðir hérna með íslenska hestin og ég get ekki annað sagt að ég mjög glaður í dag, glaður maður. En hvað það svona sérstætt við þolræðiskeppni? Þolræðiskeppni þetta byggjast upp á þrek og þol íslenska hestins, það er með eindæmum. Og lundin líka, þetta er hans aðalsmerki í raun og veru. Og þetta er það sem, þetta er tilgangu keppnar að kynna fólk í þrek og þol íslenska hestins. Nú og svo annað í öðru tilfelli að það kemur fólk með sinn eigin hest og þetta er samspil milli manns og hest. Þú mátt að geta off keyra hestunum, þá er dýralæknir til að taka púlsinn. Ef þú off keyra hestunum, þá er þú leik. Fyrir off háan púls ferðu refsistig, svo framvegis. Svo að þetta er samspil og ánægja og gleði hjá hesteiganda að geta tekið hestinn og sýnt öðrum og sjálfan sig. Og þetta er bara gleðistund í Svíþjóð, ég vil segja það. Og að lokum, þetta er fyrsta skipti sem er haldið hér, heldur þetta verði áfram í Svíþjóð? Já, þetta er hvílík móttaka og við byrjuðum auðvitað heima, síðan fórum við til Danmörkur og þetta verður stærra og stærra og stærra. Við erum búin að fara til Þýskalands, þar voru 30 þáttakendur. Nú erum við komið 50 og vildu komast fleiri aðeins og ég sagði áðan. Svo að ég veit að þetta á eftir að verða og ég hef sagt það að þetta á eftir að fá meira áhorf heldur en landsmót. Svo að Íslendinga viti hvað þeir eru að ganga. Því að þarna þessar myndir þær verða sýndar á heimilum og fleira og þetta berst út og hinn almenni hestamann, hann kemur með hestan sinni og kemur langt. Fólk er búið að keyra núna í hennar 3 klukkutíma. Til að koma stað með hesti sinn. Svo þetta er ekki spurning. Þetta verður stærri en ólympíuleikarnir getur frá. Ef við segjum það allavega. Þakka fyrir. Það er túl með þolið úr íslenska hestinu. Já, alveg á hreinu. Það er svo að segja, það er ekki málið. Jag heter Harriet och jag ska rida här med mitt barnbarn. Och min dotter ska vara funktionär. Så att idag fick jag låna min egen häst, annars brukar mitt barnbarn ta det. Men idag var jag lite bestämd. Jag ska rida Skauli. Vad heter du och ditt barnbarn? Jag heter Harriet Grandin och sen är Stephanie McLean som är mitt barnbarn. Och, så hon är nog den yngsta tävlanden idag? Ja, hon är 13,5 och jag fyller 67 idag. Åh, grattis! Och hur känns det att delta i en sån tävling? Nej, jag tycker det är jätteroligt. Jag har ridit sedan jag var 10. Så att det är helt okej. Okay. Men varför Islands häst? Det var min dotter som önskade sig en resa. Och den gick till Island år 2001 eller 2000, jag kommer inte ihåg. Och då red vi med red en sån här äventyrsridning tvärs över hela Island och det var jättekul. Och sen köpte vi ett föl som var 1 år och han håller vi på att rida in nu. Men sen så blev vi lite ivriga så vi köpte 2 till. Så vi har Arill och Skauli också, så vi har 3 stycken. Så snart har vi varsin. Vad är det som är speciellt med Islands hästar? De är så kloka. Han vet allt. Han kan plocka svamp. Han hittar hem när jag rider vilse. Han är otrolig alltså. Han är otrolig. Jag har ridit ponny när jag var barn och
tävlat med, men det här är nog alldeles fantastiskt. Han är... Så ni pratar med varandra? Ja, han vet precis. Mamma är snäll. Mamma slåss inte. Roligt, lycka till i tävlingen. Ja. Var är den andra generationen? Jag har tappat en sko här om dagen för ett par dagar sedan, och så har jag försökt få tag i en hovslagare. Och det är helt omöjligt när det är helg och allting. Så att då ställer Haffi upp och sätter, och jag är så snäll och sätter på en sko. Det finns inga problem. Tycker jag är kanonbra, annars har jag inte kunnat vara med. Då har jag blivit diskvalificerad. Känner du Haffi? Jag känner Haffi, ja. Vem är han egentligen? Han är en superbra tränare, islandshästtränare. Har du börjat kanonbra. Rida med honom? Ja, vi rider ungefär en gång i månaden, så kommer han till vårt stall och håller klinik, kan man säga, med oss då, vi som är i stallet. Så det är verkligen bra. Han är hur duktig som helst. Det är... Så han är en kändis i islandshästvärlden? Det är han. Mm. Varför rider du islandshäst? Ja, jag har alltid ridit ända sedan jag var liten med olika uppehåll. Och ridit stor häst och sen fick man barn och barnbarn. Och sen när jag blev faktiskt, jag köpte den här hästen för ett halvår sedan. Jag tänkte att jag måste ha en egen häst medan jag orkar och rida. Så jag har köpt den på äldre dagar. Har du varit på Island då? Nej, jag har inte det, tyvärr. Det skulle vara väldigt kul. Så det är nog kanske bäst att vinna tävlingen och få en... Ja, det kanske är det. Men varför deltar du här idag? Jag deltar bara för att det är på kul. För att se, eftersom jag inte har haft hästen så länge, så är det roligt att prova på en sån här grej. Har du varit svårt att sova i natt? Nej, det har gått bra faktiskt. Det har det gjort, konstigt nog. Men nu känner man sig så här lite förväntansfull och spänd. Det ska bli jättekul. Tack så mycket. Det gör ingenting om jag kommer sist heller. Det känner jag. Vad är det som är viktigt i en sån tävling? Det är att delta och ha roligt. Det är det verkligen. Och träffa alla människor och hästar. Och träffa Haffi. Det är alltid kul. Varför är det kul att träffa Haffi? Det är för han är så bra. Och snäll. Det är han också. Jag tyckte att jag pratade Luna Kött, när han diskade i Hebel hemma. Han heter Alvar. Jag vann det av dig, sko. Ja, jag är sörst av vann i den. Och det är jag inte att kolla henne, sko. Ja, jag är med. Det var gammal. Thank you.
Islands häst är inte sport, det är sjukdom. Det är sjukdom. Hej, får jag ställa en fråga? Ja. Vad är det som är sjukdom? Vad som är sjukt? Nej, vad sa han? 10 sekunder. vad gör du här? Jag ska med rida. Ja. För att det är roligt att rida Islands häst. Har du gjort det länge? Ja, 5 år. Mm. Varför rider du Islands häst? Ja, en behaglig hästtyp. Bra i skogen och sådär, man inte vill tävla. Vad är det som är speciellt med en sån tävling, tror du? Den här? Ja. Ja, mycket hästar är det väl. Annars är det väl inte så långt det där. Där rider man ju ändå. Men det är ju viktigt med puls och sådär. Ja. Är du nervös? Nej. Det är som ett träningspass. Var brukar du rida? Jag rider i Vallentuna och Upplands Väsby. Och jag ser att du har varit på Island kanske? Ja, det har jag varit. Ja. Vad har du gjort där? Ja, där var vi och red i somras. I 6 dagar. En lång tur då. Hur var det? Det var kanon. Framförallt att rida på botten på Atlanten, på Hebden och på Sandstranden. Det var helt fantastiskt. Vad var det? Uppe vid Snäfjällsnäs. Det var fint. Sen har jag varit turledare uppe i Jantensfjällen i 3 månader också. Inte i år, men för några år sedan. Så jag rider rätt mycket. Kan du beskriva någon egenskap hos islandshästen som du gillar? Någon egenskap? Ja. Gott psyke. Coola och lugna de allra flesta. Är väldigt lugna. Vad heter din häst? Den heter Wiener. Wiener? Det betyder vännen. Det är verkligen en kompis. Alltså. Så vi får önska dig och vännen lycka till. Lycka till. Ja, tack för det. Tack. Varför heter den Isak? Jag vet inte. Han hette det när jag köpte det honom. Jag köpte honom av Haffy, gissar så. Ja, så det är hans gamla häst. Hur känner du Haffy? Jag träffade honom första gången på en turridning när jag jobbade där. Och så när jag började leta hästen vid lägen så ringde jag till Haffy och frågade, har du någon häst åt mig? Vad betyder Haffy för Islands häst? Han betyder jättemycket för mig. Han har hjälpt mig. Och liksom, jag har 2 hästar och båda har jag köpt av Haffy. De är jättefina båda hästarna. Fast Isak är en jättekrom häst. Jag har haft honom längst, det blir ju så. Han är lite speciell. Och den där flygbiljetten till Island?